Följande finalist så är 10 år gammal. Han heter Hugo och han bor i Kronoby. Och vet ni vad? Jag är också född i Kronoby. Så nu har det blivit dags alltså att ringa upp Hugo i Kronoby. Yes. Wow! Hej Hugo! Hej! Hejsan, hejsan, hejsan. Allt väl? Ja. Hör du Hugo, nu är det så här. Jag har en sak att säga till dig. Du är en av finalisterna i MGP 2017! Grattis! Tack! Man får skrika, Hugo. Man får. Hur känns det? Fantastiskt. Ja. Har du kunnat vänta dig det här? Nej. Hur mycket har du uppträtt förut, Hugo? Varenda gång jag får tillfälle så försöker jag ju nog göra det. Ja. Du sa också i din presentation att du sjunger mest hela tiden. Ja. Du kommer ju från en fantastisk by. Alltså jag har inte alls någon förkärlek till den här byn. Det är ju Kronoby. Vi kommer ju från samma ställe då, jag och Hugo. Vad cool. Ja. Vad roligt. Din låt Var dig själv. Hur kom du på den låten? Det var att det här, min syster tycker om Marcus Martinus och då har hon tagit reda på det mesta om dem, så vet hon att de var med i MGP, så då brukar hon ta reda på massor, så sa hon att det var MGP, så den dagen så började jag direkt att det här försöka. Skriv en låt. Börja på. Ja. Ja. Och den handlar ju om att våga vara sig själv och inte följa efter andra riktigt och så. Och det är ju ett jätteviktigt budskap att man ska våga vara sig själv. Tycker du, Hugo, att du klarar av att vara dig själv? Ja. Bra. Och fortsätt med det. Och var dig själv också hela vägen in i MGP-finalen så kommer det att gå hur bra som helst. Tusen tack för att jag fick prata med dig. Och så ses vi sen då på Camp MGP. Ja, det längtar jag nog till. Ja, vad roligt. Vad bra. Och nu ska du öva sången i bilen så att hela familjen kan den också sen på finalen i publiken. Ja. Bra. De kan nog den redan. Okej. Toppen. Ha det bäst, hör du, och så ses vi. Ja, hej då. Hej då.